filmen, den handlar lite grann om puls och takt. Och du kommer nog att kunna lite noter när du har sett den där lilla korta filmen. Kolla här för att se. Vi lär oss lite grann om puls och takter. Vi har ju tidigare klappat takten och lärt oss att räkna pulsen. Inte pulsen, det är ju den farten som musiken har. Vi lärde oss också på timmen att man kunde räkna till 4. Och här kan vi se 1, 2, 3, 4. Sen kommer ett streck. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och så kan man räkna hela tiden. Hela tiden låten igenom och som håller och pulsen är alltså den farten som låten har. Här har jag gjort 4 takter. Första takten, andra takten, tredje takten och fjärde takten. Vi räknar alltså 1, 2, 3, 4 i första takten. 1, 2, 3, 4 i andra takten och så vidare. Här har jag satt ett kryss på tvåan i första takten. Här kommer ett kryss på trean i andra takten. Här kommer kryss på ettan i tredje takten. Och här kommer ett kryss på trean i fjärde takten. Om man skulle klappa det här så skulle det låta 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vi provar lite nya. Ettan i första takten. Trean i första takten. Ettan i andra takten. Fyran i andra takten. Ettan i tredje takten. Fyran i tredje takten. Tvåan i fjärde takten. Och fyran i fjärde takten. Det här skulle låta så här. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vi tar det en gång till så försöker du klappa med mig nu. Jag räknar in först till 4 och nästa gång jag säger 1, då börjar vi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Istället för kryss så kan man sätta ut noter. Fortfarande är det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 i alla takterna. Första takten, andra takten, tredje takten och fjärde takten. Det spelar ingen roll om det är röda kryss eller om det är noter. Det är samma sak som gäller. Vi provar en gång till. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vi provar en gång till så hänger du med mig nu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nu gör vi lite svårare. När vi har klappat färdigt fyran, då börjar vi om direkt ifrån ettan igen. Så kör vi den 2 varv. Jag räknar in först. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Märkte du att det blev lite lurigt när vi började om där? Det var ju för att du klappade på fyran och direkt på ettan igen. Sådana där lurigheter får man se upp med lite grann. Men vad är det här nu då? Nu kommer det dubbla noter. Ja, fortfarande så gäller att man ska klappa på den tiden som det är. På ettan, tvåan, trean, fyran och så vidare. Det är fortfarande första takten och andra takten och tredje takten och fjärde takten.
Förut så klappade vi en klapp. Nu är det så här, nu ska vi klappa två klapp på samma tid som man ska klappa en. Men vi inte har något bråttom. Om vi klappade förut en, så klappar vi istället en. Man kan säga en och om man vill. Då skulle det se ut så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. De här noterna, de tar lika lång tid som en. Så man ska inte ha någon jättebråttom eller någonting. Utan man ska ha en jämn puls även på de här noterna. Ja, nu har jag satt dit varannan. Dubbel och varannan enkel. Och den enkla, den kallas för fjärdedelsnot. Och den dubbla kallas för åttondelsnot. Därför att det får plats fyra fjärdedelsnoter i en takt. Alltså fyra fjärdedelar i en takt. Och åtta åttondelar i en takt. Den här klappningen, den ser ut så här. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vi provar en gång till så får du också vara med. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bra! Verkade det svårt? Ja, det kanske känns lite svårt ifrån början. Men det är inte så svårt när man kan det. Titta på filmen en gång till om du tycker att det känns svårt. Snart sitter det. Lycka till!